Ja, hej och kul att få vara här. Tillbaka till brottsplatsen kan man säga. Det var här allting började. Här har jag fått mycket inspiration och idéer förstås när jag var agronom och läste här. Och det är de idéerna jag tjatar om fortfarande kan man säga. Vissa grejer har ju införlivats och andra är ju kvar att tjata om. Men så känns det ungefär. Men det känns inte hopplöst, men det känns trögt. Det är den allmänna inställningen. Rubriken har satt för att liksom både vara lite provokativ, men också jag tycker så här att liksom, man skulle kunna säga att Vattenfall, den nya miljörörelsen, ja, inte riktigt va? Men skulle ju i kunna vara det om några år. Jordbruket tycker jag ändå är lite mer specifikt, speciellt eftersom den har så många också positiva effekter utöver den skada som den också orsakar. Det är ganska schizofrent ansikte i jordbruket. Det är liksom dåliga sidor och de goda sidorna. Och det är därför så skojigt också nu idag med debatten. Ja, det kan vara ännu roligare, men att det förtaget finns ett fönster just nu i EU när det gäller jordbrukspolitiken. Man använder 400 miljarder, jag tror nästan 450 miljarder kronor som man kan använda för mycket andra saker än det som idag går till miljöförstöring. Man kan säga att 40% av EUs budget går ju faktiskt till miljöförstöring i runda svängar. Och det kan man ju ha mycket, mycket roligare för. Och med tanke på det uppdrag vi står inför så är det ju extremt gynnat läge för jordbruket att ha så mycket lekpengar att rädda världen med. Det är ju få andra näringar som har så mycket pengar att leka med som jordbruket har. Och därför är man ju extra glad och lustfylld när man jobbar med jordbruket, för där finns ju så möjligheter hela tiden som man kan gå loss med. Och det är därför jag har valt den här rubriken. Naturskyddsföreningen tänkte jag bara säga, det vet ni kanske vilka vi är, men vi är ganska också, inte schizofrena hoppas jag, men ganska mångfacetterade. Det är olika bilder här, vi är ju 190 000 medlemmar nu, vilket är skojigt. Jag har kanske många av er är medlemmar, jag hoppas att ni vill bli medlemmar för vi behöver ännu mer opinionstryck. Men vi är lika många, vi är faktiskt fler än moderater och socialdemokrater tillsammans i medlemmar. Så att det känns ju skönt ibland när man tycker att de inte tycker som vi. Märket i mitten där är miljömärkningen. Vi märker ju upp produkter, guidar konsumenter sedan 20 år tillbaka. Vi har ju många miljösegrar som vi har i vår bok 100 år av envishet där man kan läsa på hösten och våren och känna wow vad vi har gjort mycket tillsammans. Och havsören är bara ett exempel på miljösegrar och PCB och DDT och den debatten vann vi ju. Vi jobbar ju mycket med syd. Vi har ju 60 kompisar i syd i Kina, Indien, Sydamerika, Latinamerika och övrigt Sydafrika. Kenya, de jobbar vi väldigt tajt med nu, mer och mer, i olika frågor. Allt från jätteräker som blir en stor kampanj under året här, till att skydda regnskog förstås. Vi har ju såna här roliga succéartade evenemang. Det var när vi hade rockkonsert i Almedalen. Då hade vi Deleva och Tina Lin där som lite lockbete. Och då fick vi, tror jag, tog 10 timmar att få alla partier att säga ja till att ta bort fosfat i tvättmedel. Så de kläder jag på er nu har inte fått fat tvättat sig. Utan det är utan fosfater. Det skedde 2006 och så fort kan det gå ibland. Och nu är EU på gång att också ta bort fosfat i tvättmedel generellt sett. Och då räddar vi Östersjön till viss del. Bara 20% av utsläppen skulle försvinna om alla hade tagit bort tvättmedelsfosfaten. Ett enkelt, billigt trick. Vi skyddar ängar, vi har naturguidningar, barnverksamhet, natursnokar. Känslan för naturen är ju vår grundbult. Det är så vi tror på förändring, vi tror på kärlekens kraft. Att bli förälskad i naturen, i klotet och skönheten. Och med den kraften så har man ju konsumentmakten. Den korta, inte lösningen, men sagt första förtruppen är ju konsumentrörelsen som skapar grund för politik. Förlöpare till politik tycker jag är konsumentmakt. Det är egentligen en politisk handling att köpa kravmärkt mjölk. För då ökar man snart bekämpningsmedelsskatten. Man märker att opinionen är på väg. För politik är att vara opinionskänslig. Och ni står för opinionsuttrycket. Ja, så vi håller på med allt möjligt kan man säga. Men vi håller på med, alltså med kärleken, med konsumentmakten och med politisk påverkan. Och vi tror mest på politisk påverkan. Vi vill få en ökad medvetenhet av hur kul vi kan ha det. Det finns ju mycket skatter och momser och regler och saker som gör livet mycket, mycket roligare. Och använda jordbrukspengarna mycket smartare. Men får vi inte förståelse för hur roligt vi kan ha, att vi kan ändra spelreglerna på det här klotet, ja då kan vi inte heller få politik. För Reinfeldt vill nog och vet nog, men han känner ju inte igen trycket. Va? Han tog ju bort fastighetsskatten för att det var tryck i den frågan. Han kommer ju att höja bensinskatten om ni skapar tryck i frågan. Han kommer ändra jordbrukspolitiken om ni skapar tryck i frågan. Politiker är inte omöjliga, men opinionen har makten.
Och det är vi som står för den. Och därför är vi en folkrörelse som vill mobilisera opinion. Detta är ju klotet, kan man säga, i någon slags restriktion. Det är ju det här Planet Boundaries som ju har tagits fram från Resilience Center. Och det är ganska bra kopplat till jordbruket just. För utmaningen är ju extrem, och detta är ju inte sanningen, men det är en hyfsad bild just nu av läget. Och det är bra att tänka i restriktioner, i miljörestriktioner. Vi har ju bara ett klot, så vi måste ju leva inom de naturlagar och de restriktioner vi har. Och då kan man se, de som ballar ur rejält nu, det är ju faktiskt mångfalden och fosfat och kväve. Framförallt kväve och klimat. Tre stora misslyckanden, kan man säga. Men det räcker inte, för i mitt perspektiv, när du tänker jordbruk som miljörörelse, så tänker jag också på vattenfrågan. Även om det inte är akut i Sverige, så är vatteneffektivitet, resurseffektivitet överhuvudtaget, är ju grundbulten för 9 miljarder och ett klot. Så vattenfrågan kommer ju vara en extremt viktig fråga globalt sett. Jordbruket, tänker jag också från klimatsynpunkt, ska inte bara bli nollutsläppare. Vi har ju målet om att minska utsläppen till nästan noll redan 2030 i Naturskyddsföreningen. För vi tycker att forskningen visar på allt mer alarmerande effekter. Och vi kan ju få tröskeleffekter där vi tappar kontrollen över klimatfrågan. Bara tundran är ju ett sådant exempel, där metangasuppgången nu ökar dramatiskt. Och vi är redan på 0,8 grader. Så att vi vill ju ha jordbruket som en kolsänka. Att den binder koldioxid och blir alltså en miljörörelse. Tänk bara om vi använder lite av de här 400 miljarderna. Säg halva beloppet. 200 miljarder. Räknar högt, väldigt högt, att det kostar en krona per kilo koldioxid att binda. Då har vi bundit 200 miljoner ton med halva de ersättningar som idag går till jordbruket. Det är alltså 22, vi har alltså 4 Sverige-utsläpp som binds om vi skulle bara leka med att betala för ekosystemtjänsten kolsänka. Och det är så måste vi se på jordbruket, både i Afrika och Europa, att vi måste få mycket mer bindning av koldioxid. För ni vet ju att hur vi än gör nu och panikbromsar utsläppen, så räcker inte det för att komma under 2 grader. Och vi pratar om 1,5 grader. Vi måste alltså backa bandet för att komma ner på säkra 1,5. Och då måste vi alltså använda möjliga resurser för att binda koldioxid. Och då är jordbruket en extremt viktig faktor som också kan vara en del i vattenhushållning, näringshushållning och fattigdomsbekämpning. Så istället för att använda pengar för CCS-teknik där man trycker ner koldioxid under havsbottnen och ger ingen nytta, så kan man ju trycka ner koldioxid också i marken och skapa nytta. Och då kan man få mycket mer fattigdomsbekämpning i kombination med klimatfrågan. Kvävet är en annan sån här, tycker jag, fråga som inte riktigt har trillat ner. Att man i det här scenariot i alla fall pratar om att man ska minska kväveanvändningen oberoende om det är egen fånggröda eller handelsgödsel med cirka 75%. Det kan ni fundera på som agronomer här. Hur ska vi klara av det och fattigdomsbekämpningen i kombination med det? Jag säger inte att det är sant, men säger bara att 50% skulle vara den rimliga nivån. Så har vi ju inte alls tänkt in den typen av problembild, eftersom övergödningen också är ett globalt stort problem. Här ser jag stora utmaningar. Det andra är ju oljan och oljeberoendet och också energiberoendet. Jag hade just en ekointervju innan jag kom hit om just de elpriserna och hur smart är det med ökade elpriser. Och det är jättesmart förstås. Och vill man hjälpa fattiga människor kan man ge ökat grundavdrag, ge ökat bidrag. Man kan hjälpa fattiga människor med inkomster. Samma sak med svärdsvälten. Man får inte människor att bli mätta av att realisera mat. Man ska ge människor inkomster. Att sänka priser på mat och el för att tro att det är lösningen. Det är det gamla ryska sovjetiska konceptet. Det är inget speciellt bra system. Utan korrekta priser, men ge människor inkomster. Och det är samma här. Att vi måste helt enkelt ha korrekta priser och få en omställning. Och då är det halvering av kvävet. Och det är också oljan som ju kommer att påverka oss. Nu har vi oljepriser på $110 ungefär. Jag lever ju med att vi är i oljepikvärlden just nu. Vi kommer att få ökade priser plus ökade skatter. Och det är lika bra att ställa om jordbruket. Vi måste bli både oljeoberoende men också mycket energismartare. För vi har inte biobränsle eller vindkraft eller vågkraft hur mycket som helst. För allt tar resurser i anspråk. Så halvering av energianvändningen, det lever Naturskyddsföreningen med som grundprincip för Sverige. Och det borde även jordbruket då förstås halvera sin energianvändning. Hur blir det jordbruket?
Fosfor, vi snackar om peak fosfor. Också en fråga, det kommer ju inte att bli total knapphet, men det kommer att bli extremt dyrt att muddra ekon på fosfor. För det kommer ju nu att bli tuffare och tuffare med fosforpriserna. Och då måste man även där vara mycket, mycket, mycket mer resurseffektiv. Och nu har vi Kina och Indien som växer, glädjande nog. Och det kommer att bli alltså, alla råvarupriser kommer att gå i taket. Så är det någonting som skapar konkurrenskraft så är det resurseffektivitet. Och ska svensk jordbruk konkurrera så måste man vara resurseffektivare. Och därför har ju EU anammat eco-efficient economy som affärsstrategi för tillväxt och jobb. Och nu börjar vi se en möjlighet att kanske leka med Anders Borgs perspektiv lite. Att okej, ska du ha dina tillväxtsiffror och en hållbar kvalitet på dem så måste vi vara mycket resurseffektivare. Det är så som stålindustrin i Sverige idag konkurrerar. Att man är faktiskt effektivare än många andra länder på grund av svensk miljölagstiftning på 70-talet. Så vi bär ju frukt på tuff miljöpolitik, sa ju faktiskt Clinton. Är grunden för att Sverige har så bra ekonomi, det är att ni har så bra miljölagstiftning, så tuffa miljömål. Det är därför ni är så bra på ekonomi. Det är intressant att sådana personer börjar tolka liksom miljöpolitiken som tillväxtäggande och inte tillväxthämmande strategi. Klimatet, slamfrågan, en annan fråga i svensk debatt. Vi är ju kategoriskt mot slamspridning. Vi kommer att visa på mer och mer om den här cocktails-effekt-problematiken med kemikalierna. Vi anser att kemikalierna är en underskattad problemfråga. Klimatet är ju uppväckt och där pratar vi bara lösningar. Kemikalier tänker vi skrämmas lite mer med och berätta sanningen om tillståndet. Och då är ju jordbruket tyvärr helt på fel väg. Vi ökar ju bekämpningsmedelsanvändningen som vi kommer att visa senare. Och i Danmark minskar man. Så vi har liksom, tycker jag, tvättat bekämpningsmedelsanvändningen lite väl hårt. Den är farlig och bör försvinna helt enkelt i vårt perspektiv. Och slammet ska inte ut på åkern för det är en total cocktail i själva slammet. Och vi kan aldrig få kontroll på det. Utan vi vill ha tag i fosforn och då vill vi extrahera fosforn ur slammet och bränna upp det eller vad, någonting annat. Och vi kommer inte kunna bygga nya VA-system på kort sikt så att då är det kört. Och det är egentligen bara fosforn vi är ute efter och den kan man ju på olika sätt nu extrahera till olika priser. Så det är de här ramrestriktionerna jag pratar om och det är ganska stora förändringar. Och därför är också egentligen frågan om jordbruk och den här forskningen intressant. Vilken vision har man? Alltså vilken utvecklingssyn har man egentligen? Och jag kan tycka att GMO-debatt som jag är inne i ibland brukar säga att jag inte, vi är inte kategoriskt emot GMO som teknik. Men GMO som den tillämpas är ju bara more of the same, fast värre. Hade det varit liksom en GMO-tillämpning som hade varit med och hjälpt till att skapa den här gröna miljörörelsen så kan man mycket väl tänka sig det. Även om paradoxen är stor i GMO att ju nyttigare egenskaper man får i växten, ju farligare är ju växten ur genspridningssynpunkt. Man konkurrerar ju i ett vilt system smartare om man är självgenererad av kväve eller är vatteneffektiv. Så där finns det också en paradox i att de goda egenskaperna är farligare när det kommer på fel plats. Summa summarum, vi tycker att miljödebatten är liksom lite unken och instängd och man håller på att putsa i gamla system. Vi ser ett helt annat konceptuellt grepp. Och där ser vi också att världens restriktioner kommer att skapa de förändringskrafter som är nödvändiga. Det kan ju bara komma tidigare eller senare. Och vi har ett antal miljömål som hänger med jordbruket och där finns det också ganska många sura gubbar. Så att även på den lilla Sverigekartan och den här vanliga miljödebatten så inte ens där går vi i rätt riktning. Fertilitetfrågan, vi kommer att skriva en årsbok som kommer att heta någonting skojigt som man inte kan säga just nu. För det är inte bestämt än. Men det kommer att bli skojigt tror jag. Alltså skojigt, alltså lite, vad säger jag, satiriskt lite skojigt. Som visar på just problematiken med kemikaliespridningen. Och just fertiliteten är en intressant indikator på samhällets kontaminering av cocktail-effekter. Och jordbruket är ju inte på något sätt arena ansvarig för detta på något sätt, men är ju en delmängd förstås. Och det är ju skrämmande att se den här typen av utveckling på reproduktionsstörning. Även då förstås jordbruket som klimat, så här tidigare. Först bort alla utsläpp, men jag och vi menar ju på att vi ska ha jordbruket som en kolsänka, som binder kol, som är negativa utsläpp. Och där är vi tillbaka till ekosystemtjänstbetalningen som ju har kommit fram nu i FN. Pavan Sukhdev heter ju den här ekonomen från Deutsche Bank som är en fantastisk pedagog och ekonom som pratar om ekosystemtjänsterna och hur man betalar för dem.
Och han menar ju på att det är trillions of dollar i naturkapital som ju eroderar varje år i världen. Och har faktiskt fått pengar nu från Nordiska rådet att göra naturkapitalberäkningar på kommunal nivå. Först i världen faktiskt blir detta. I Sverige, Finland och Danmark. Där vi ska försöka få en slags balansräkning. För vi vet ju att vi mäter egentligen bara produktion. BNP är bara resultaträkningsberäkningar. Vad vi producerar. Inte om skafferiet är tomt eller upplagrat. Så man måste ju ha en balansräkning i samhällsekonomin. Det har vi ju inte. Och nu ska vi alltså få fram en naturkapitalsberäkning både på kommunal ekonomi och på nationalstatsekonomi. Och nu har vi alltså fått den första FN-ekonomisk kalkyl. Detta är bara till för att få en pedagogisk poäng, att det trillar ner lite bland de som tänker ekonomiskt också förstår. För naturvetenskap är ett språk, ekonomi är ett annat språk. Man når inte alla människor med samma språk. Man måste vara flerspråkig. Och därför är det bra att kommunicera, tror jag, naturvetenskap på det sättet. Här är väl det här, tycker jag, som man borde ha mer debatt om i Sverige. Varför danskarna är bättre, detta industrijordbruksland, är ju bättre på att hantera bekämpningsmedel, tycker vi, än Sverige själv. Och vi har helt fel utveckling och danskarna har en bra utveckling, kan man säga. Problemet är väl, bilden är väl, och förklaringen är väl att de har ju en direktare problembild med grundvattenproblematiken. Men det är intressant att detta industrijordbruksland ändå har kunnat driva regleringarna tuffare fram än vi som är på väg mot hållbart, som vi säger. I alla fall var ju Dockereds formulering en gång i tiden. På väg mot hållbart jordbruk. Frågan är vilken väg vi är på väg på, kan man undra. Vi pratar jättemycket om ekosystemtjänster. Det har lite grann med det här med kärleken till naturen och framförallt få vilken service vi lever av. Att koppla ihop välfärdsdebatten med miljödebatten. Miljödebatten i mina ögon är ju ingen miljösektorsdebatt, utan det är en grundläggande fattigdom- och välfärdsdebatt. Och nu ser vi hur mycket tjänster som vi får av naturen. Och vi vet också att vi har 60% av den gren vi sitter på och sågar vi av just nu. Så vi har ju ganska alarmerande signaler för att få en välfärd för oss själva och framtiden. Och ni känner till att det finns skräckexempel i vissa byar där man måste pensla träd för hand när pollinerarna har dött ut. Och pollinerarna är ju hotade av flera orsaker. Och jag har nämnt restriktioner och områden som vi har problem med, kan man säga. Mångfald tycker jag är ju ett intressant begrepp. Vi hade ju en årsbok nu som kom ut som heter Vem ska bort? Som ju lite lekte med det här att mångfald tycker jag inte har liksom fått den kraft som den behöver. Kemikalier, det känns hotfullt. Klimat känns hotfullt. Mångfald känns ju, ja, det kan väl vara kul på söndagarna med lite mångfald. Ut och picknicka lite och sådär. Men hur viktigt är mångfald egentligen? Maud Olofsson brukar raljera med det, att lite skalbaggar här och där spelar väl ingen roll. Och då visar det på en oförståelse för naturens funktion. Även om jag tror att nu skulle inte säga samma sak som hon sa för 4 år sedan. Men det gäller att se mångfald som försäkring. Och i takt med klimatförändringar så är ju behovet än större av mångfald för att försäkra sig. Och jag tror det är ett väldigt bra begrepp att prata om försäkring. Livförsäkring, kan man säga. Och inte minst kulturgrödorna är ju helt avgörande att de har en väldigt stor egenskapsspridning så att vi kan parera när vi får oförutsedda händelser. Och där åter tillbaka till växtförädlingen. Alltså man kan säga att det finns ett olika samband att ju mer man investerar i en produkt, ju mer marknadsandel vill man ju ha. Man får inte ihop en ekonomi om man har stora investeringar. Och då måste man få stor försäljningsvolym, annars går inte själva den kalkylen ihop. Då kan man inte ha lokala sorter, för det är för jobbigt. Utan man får ju bulksorter som ska fungera i ganska stora regioner. Och detta för mig blir lite paradoxalt, och där man har en dyr GMO-teknikutveckling så kräver ju det att den marknadsandelen blir stor. Annars går den kalkylen inte ihop för Monsanto. Och man skulle teoretiskt kunna ha väldigt många roliga GMO-sorter som är jämtlandsvete och skåneraps och sånt där. Men ekonomiskt så kan man inte räkna hem den typen av exempel. Utan det finns en problematik i stora investeringskostnader, stor marknadsandel, lite mångfald. Och det här bör man fundera på. Och därför behövs det mycket mer, tror jag, statliga och offentligt betald forskning. För de privata kapitalet måste ju få tillbaka, eftersom ni har pensionssystemet kopplat till företagen. Så kommer ni aldrig att kräva tuffa regleringar som sabbar er pension. Så klurigt har man ju byggt ihop det här ekonomiska systemet. Därför behövs det ju samhällsekonomiska investeringar som gör de här altruistiska, långsiktiga sakerna. För annars så får vi den här problematiken med dyr investering, lite mångfald.
tror jag. Och det här typen av jordbrukssystem som vi nu ser i USA och Latinamerika är ju inte det vi tror är hållbart. Och vi ser också att liksom paraquat kommer tillbaka även i herbicidresistenta koncept i sojaodlingar nu. Så det är inte ens det de lovade ut fungerar, utan måste gå tillbaka med den gamla trubbiga medicinen. Så överhuvudtaget tycker jag jordbrukets utvecklingssyn är väldigt viktigt att se i den här kontexten av de här extremt tuffa miljörestriktionerna. Och det här kan ni, att det är så extremt mycket mångfald, men det intressanta är att detta är ju människoskapad mångfald. Så det är det här man kan få betalt för. Jordbruket är både en marodör och en fantastisk skapare av mångfald. Och det här vill man ju betala mer för med de lekpengar som vi har och att utgå ifrån. Det här hoppar jag över, för det är så bra på det här så jag hoppar över det. Det här tycker jag är en underskattad produkt, IASTD. Fantastiska pedagogiska ordkombinationer som man snabbt får i sig. IPCC är ju lite bättre faktiskt. Men det är ganska snarlikt eftersom detta är en forskarpanel. Och vi tänker översätta den här panelen nu, den här svenska rapporten, och ha lite hearings för att prata klartext ändå här på Ultuna, så tycker jag ju att forskarna i Sverige är ju väldigt lika varandra och lite enögda. Och det är rätt så få forskare i Sverige som backar upp den här IASTD-analysen. Och det vore kul att se de globala forskarna i kombination med svenska forskare och se, ja men argumentera ner de här personerna nu då, som tycker att GMO inte har levererat. Att ekologisk odling faktiskt är i många fall bättre. Både att öka skördarna och framförallt göra det på ett billigt sätt. Och att livsmedelstryggheten ökar i takt med resurseffektivare och ekologiskt jordbruk. Landsbygdsutvecklingen är grunden för välfärd. Fattigdomsbekämpning löses inte via att man har stora bulkprodukter, utan det är småbönderna som garanterar livsmedelstryggheten. Och det är ökade priser som är grunden för produktion i Afrika, inte lägre priser. Däremot måste man hantera fördelningsfrågorna. Så den här tycker jag är det bästa samlade dokumentet på hur man kan se på en ny utvecklingssyn på jordbruket, men som inte debatteras i Sverige. Och de svenska forskarna på SLU är ju inte riktigt kommittade på det här konceptet. Och då är frågan, vem har rätt och vem har fel då? Då måste ju de mötas. Så vi hoppas kunna ha lite dueller med världsforskare och Sverigeforskare och undrar, är vi en ankdam i den globala debatten eller inte? Och jag känner mig ganska orolig över den diskussion som förs, inte minst här på SLU, att det blir mycket smalare än när jag var här, tyckte jag, när jag lyssnade på debatten just nu. Så är det mer monokultur i tankar än det var för kanske 15-20 år sedan. Och det är väldigt oroande för ett universitet som ska ju vara dynamiskt och vitalt. Och världen är ju trots allt öppen. Och då tycker jag man ska ha en debatt om, sänk den här argumentationen då, gå i clinch med det. Men vi har en liten så här gruppering som känns lite märklig. Och att inte ha en ekologisk odlingsprofessor hur överhuvudtaget i Sverige är ju ett tecken på fattigdom. Men världen är inte fattig. Världen har gott om energi både i människor och i systemet. Och det är också kopplat till det här med att bli fossiloberoende. Så tänkte jag bara att plocka lite energivisionstugg i detta. Och det är så kul tycker jag att se de här små frimärkena som ni ser här kanske. Ett i Afrika där och Saudiarabien. Det är solcellsytor som idag behövs för att klara av all världens elkonsumtion. Så lite solcellsytor behövs det. Det är dagens ganska ineffektiva solelsystem, solceller som vi har här. Då kostar det 4 spänn per kilowattimme. Så det är alltid en prisfråga. Men det finns ju gott om energi. Vi har ju 10 000 mer energienheter som kommer in på jorden än vi människor använder varje dag. Så att det är ju inte, man behöver inte få ångest genom att stänga fossilskafferiet, utan vi har ju extremt mycket flöden av vind, vågor och exempelvis sol. Och vi har ju biobränsle i Sverige och bönderna och jordbruket och skogen har varit med att vara miljörörelse i den meningen att ersätta oljan. Och ni vet att vi faktiskt har en fantastisk utveckling ska man säga, allt är relativt, men kom ihåg hur klimatdebatten har varit. Kyoto-avtalet gav oss plus 4 i utsläpp. Vi fick öka utsläppen från 1990 till 2010, där vi är idag. Olof Johansson fick en utredning på halsen och sa att minus 2 ska vi klara av, det är pinsamt att öka utsläppen. Minus 2, där sa ekonomerna, att där sa Brännlund och Kristström att nej, mer än så kan vi inte gå, för då blir det tillväxtförluster och jobbproblem. Minus 2% kan vi stå ut med samhällsekonomiskt. Sen blev det kohandel i regeringen och Persson var tvungen att krypa mot Vänsterpartiet och Miljöpartiet. Så att det blev minus 4 som svenskt klimatmål.
Men då sa man, det var liksom nästan populistiskt, men politik är politik. Så man får skriva in 4% minus i 2010. Var är vi då? Minus 17. Det är ganska värt att observera det. Minus 17%. Ta bort 3-4 stycken procentenheter som är kopplade till ekonomisk kris. Men säg 15-13. Hur kan det vara så att vi är så mycket smartare och kreativa än alla politiker vågar tro? Jo, det är att vi faktiskt har fått en synergieffekt av oljepiken, av människors beteendeförändringar, av ny teknik, av miljöstyrmedel som klimatskatter och klimpersättningar. Detta summa summarum har ingen ekonom kunnat räkna ihop. För det är som körsång, det blir vackrare än varje individs röst. Det blir fantastiska synergier med politik och individer och marknad. Och detta gör att man kan vara mer optimistisk än alla politiker och förhandlare är. För de tror att varje utsläppsminskning är en välfärdsförlust. Hela Kyoto-processen och hela kollapsen i Köpenhamn bygger på att varje förhandlare tror att offrar man utsläppsminskningar, offrar man välfärd. Vilket ju är helt sjukt. Det är ju inte så. Vi har ju faktiskt den bästa ekonomin på grund av att vi är smartare i klimatsynpunkt. Och när den här poletten trillar ner att klimatsmarthet är affärsidé, vilket ju börjar bli accepterat. Och jag är så glad över att EU trots allt med ena hjärnhalvan åtminstone säger eco-efficient economy är grunden för jobb och konkurrens. En ohelig allians med de krassa perspektiven gör att man kan få en snabbare utveckling. Vindkraften samma sak. Bara som ett axklock så kan man säga här att 6000 snurror behövs i Sverige för att klara av 30 terawattimmar. Det är halva kärnkraften. Danmark har 5000 snurror. Vi har inte hittat placeringar i Sverige. Danmark är stort som Jämtland. Så någonting märkligt är att hur kan vi lyckas placera vindkraften som korkat? Det är lite under att vi har så mycket problem som vi har fått när vi har så mycket utrymme. Och detta är också bönderna är ju en stor aktör att kunna bli självförsörjande, att bli egen vindkraftsleverantör. Återigen, jordbruket, både biobränsle och vind, är en del av miljörörelsen. Effektivisering ska jag inte tjata om, men där är ju halveringen. Bara det här med husen är ju så patetiskt. Och det gäller också jordbrukets energianvändning som är extremt slösaktig. De byggnormer som finns idag är ju 110 kWh per kvadrat. Stockholm har infört 50 kWh per kvadrat som byggnorm. Alltså vi har en lagstiftning, en norm som säger att miljöbil skulle vara för en bil som drar en liter bensin. Så slapp är styrningen. Marknaden och branschen är mycket, mycket, mycket längre fram än den restriktion som Boverket ger till alla nybyggnationer. Elbilen kommer ju vara 70% smartare än en fossildriven förbränningsmotor. Så vi har stora potential på effektivisering. Men jordbruket måste ju också bli effektivare, både i traktorer. Det måste ju inte vara så extrema ibland symbolprodukter även i den branschen. Utan man kan ju vara mer nyttorienterad. Och framförallt gå in och halvera energianvändningen. För det kommer vara grunden för konkurrenskraft. Som sagt, vi håller ju på med mycket rapporter och vi jobbar ju mycket med lösningar på olika sätt. Allt ifrån globala till svenska och europeiska. Vi får gå in och kolla på våra produkter och våra idéer. Och vi försöker vara en slags think tank på att ge lösningar till politiker och företag. Här är från olika exempel från klimatfrågan allt till också våra exempel från Etiopien och ekologiska odlingens effekter på fattigdom och produktion. Jag går fram lite här. Handel och jordbruk är också en viktig fråga och den kanske man skulle prata ännu mer om, men att det går ju inte att köpa mångfald på burk kan man säga, utan mångfalden är ju en extern effekt av produktionen. Och när man läser ekonomi som jag har gjort så skiljer man ju inte ut jordbruket från dataproduktion eller mobiltelefonsproduktion, utan alla ekonomer lär sig ju att allting är utbytbart. Det är som grundläran i ekonomi. Vi borde ha en egen, som ni faktiskt ni har här, en institution som pratar om vad är specifika, unika förutsättningar med jordbruket jämfört med mobiltelefonstillverkning. Och det är ganska många faktiskt undantag från den vanliga grundekonomiska läran. Handel är ju inte alltid bra eftersom det innebär specialisering. Och specialisering innebär i det här fallet mer ljuskoncentrationer som skapar problem. Så att vi skulle behöva ha mer av lantbruksekonomi. Back to basic och kunna argumentera i den neoklassiska världsbilden vilket vi lever i. Och kunna försvara, förklara varför jordbruket inte ska ha samma handelsteori som mobiltelefonstillverkning. Och här tycker jag man skulle behöva ha en mycket, mycket mer utartikulerad diskussion. Och hela
koncentrationen av även djurenheter i Sverige är ju ett uttryck för specialisering. Och specialisering är ganska komplicerat i ett ekosystemsperspektiv. Vilket inte alls har liksom artikulerats på ett sådant sätt att Anders Borg och hans vänner lyssnar och förstår. Här behövs den, tycker jag, en helt annan ekonomisk analys för att nå in och försöka förklara varför jordbruket har specifika, unika förutsättningar. Slutar här med sista bilden som jag tycker då är mest frustrerande och mest skojig egentligen. Just nu finns det ett jätteläge på att ha hur kul som helst. Vi har alltså extremt goda förutsättningar att både få kolsänkor, betala för ekologiskt lantbruk, betala för ekosystemtjänster, betala för att undvika miljöproblem. Alltså bort ifrån polluter pay principle. Här kan vi vara snälla. Vi kan ta victim pay principle. Vi som drabbas betalar och köper ut böndernas miljöskadliga beteende. Så kan man inte göra överallt, men här har vi faktiskt ett gyllene läge. Och vi kan ge betalt för fånggrödor, vi kan ge betalt för allt möjligt. Va? Men ändå är det så att man får betalt utifrån gamla historiska produktionsvolymer. Så när man gjorde frikopplingen av jordbrukspolitiken så gjorde man egentligen bara etikettbyten. Samma pengar till samma bönder med ny etikett. För det byggde på gamla produktionsvolymer. Skånebönderna får mycket, mycket mer än andra dalslandsbönderna. Vi vill ju ha en flat, en rak återföring som arealstöd. Både inom unionen, för det är otroligt ojämlikhet mellan Slovenien och Tyskland, eller Frankrike och Estland, har olika priser. Men nu är man inte så sugen på att hjälpa de här nykomlingarna, utan nu är det ju egoismen som slåss här i jordbruksreformen. Och Sverige har ju spelat ut sin roll just nu, och vi hoppas kunna gå ut i debatt i denna fråga, för Sverige har bara valt ett spår i denna chans att rädda jordbruket och miljön. Det är så här, vi vill bara sänka pengarna till jordbruket. Det enda lobbyuppgift Sverige just nu driver. Vi skiter i hur ni använder pengarna. Sänk bara budgetpåsen till den svenska positionen. Och då abdikerar man från att hjälpa till i miljöförbättringsdebatten. För det finns ju olika förslag där. Och ett är ju att försöka förgröna alla inkomststöd. Så man har villkorskrav på att överhuvudtaget få pengar. Antagligen blir det ganska måttliga krav. Kanske bara lagstiftningsefterlevnadskrav. Det vi vill ha är ju att alla inkomststöd ska bort. Och bara ersätta för kollektiva nyttigheter. Med lite vit tolkning. Där ekosystemtjänster och annat kan gå in. Då kan vi få en revolution i europeiska jordbruket. Och detta borde ju folk bli förbannade över. Ungefär som fiskepolitiken har ju folk blivit förbannade över. Och där händer ju faktiskt rätt mycket kul. Men jordbruket har ju inte förbannelsen gått upp tillräckligt hög nivå än. Så att politikerna känner av något tryck. Och därför måste vi debattera detta ödesfråga, vill jag säga, för jordbruket i Europa. Om vi inte styr om de här 450 miljarderna. Och det vore ju kul att göra. För då kan vi betala för ett antal del av de tjänster som vi tycker att jordbruket ska leverera. Och vi skulle kunna få en helt annan typ av samhälle. Så att det är en otrolig suboptimering, om man uttrycker sig på ekonomiskt språk. Det vill jag ha som slutkläm. Varför inte ändra jordbrukspolitiken och få en folkstorm om detta nu när EU har ett fönster öppet kanske i 10-12 månader till? Tack.